Det är fredag och inte många har väl missat att det händer saker med en hastighet som det aldrig har hänt tidigare. Det är stora skeenden och om vi börjar i USA så kan vi väl lugnt konstatera att det står stora omvälvningar för dörren. När det gäller den inrikespolitiska delen så är då den tidigare vice chefen för FBI, Andrew McCabe, han kommer med stor sannolikhet att bli åtalad. Han fällde ett beryktat uttalande en gång. Han sa så här att om jag ska falla, då kommer alla att falla. Det innebär att han tänker ta människor med sig ner i fallet. Det i sin tur gör att människor i de sammanhangen nu är mycket oroliga och kommer att försöka värna om sitt eget hus genom att skvallra ner andra som finns inblandade i det här. Det handlar om Hillary Clinton, det handlar om Barack Obama, det handlar om gamla utrikesdepartementet, det handlar om gamla justitiedepartementet, det handlar om underrättelsetjänstkollektivet som helhet. Det handlar om Clapper, Brennan och Comey. Det kommer att bli ett stort manfall på åtalade bänken, eller rätt sagt tillförsel på åtalade bänken och manfall bland de människor som har haft ett anseende, rättare sagt. När det kommer till 9-11 i USA så har man valt nu, och det kommer väl vilken timme som helst eller så, att ge namnet på den saudier som var inblandad som, så att säga, en av de delaktiga bakom 9-11. Och risken för att det är Bandar bin Sultan, som vi har tjatat om i 100 år, höll jag på att säga, men otroligt lång tid, den får vi nog anse som tämligen överhängande. Situationen i Israel är vad den är och den är lätt kaotisk inför valet. Och som vi hela tiden har sagt, Israel kommer att kollapsa inifrån och det är helt ovillkorligt. Precis som vi alltid har sagt att NATO kommer att lösas upp, precis som EU kommer att göra. När det gäller Brexit så kommer Boris Johnson att driva på för att få till en hård och oordnad Brexit så gott det nu går. Men det har han säkert goda förutsättningar till. Han vet att inte spela sina kort i fel tid. Så enkelt är det. När vi kommer till Sverige så är vi naturligtvis ytterligheten för alla de här dumheterna. Och det pinsammaste, eller mest pinsamma heter det, i de här sammanhangen, det är att internationella medier börjar att belysa Sverige för den här närmast sagolika enfalden som råder bland befolkningen. Vi kan bara kallt konstatera att det är allt ifrån färgade hiphopartister som säger att de ska göra vita människor till slavar, till klimatgurus som inte vill ha demokrati, och så har vi naturligtvis i fronten för alla de här dårarna då har vi då doktor Santa Greta som kommer där med sina utsagor om det ena och det andra. De här dårskaperna kommer att fortgå till det svenska folket begriper tillräckligt mycket om hur illa det här är ställt och vilken roll som Sverige har spelat geopolitiskt med hjälp av sin, så att säga, roll inom den djupa staten. Och den är, som vi har sagt i 100 000 miljoner år snart, den är allt annat än obetydlig. Och när det gäller ekonomin globalt sett så börjar amerikanska banker nu att prata om att sänka kreditvärdighetskraven, och vi har tjatat om det i ännu längre tid och på föreläsningar, på klipp och så vidare och så vidare, i artiklar i oräkneliga mängder, att det som händer efter skuldmättnad i det här systemet, det är alltså att räntan tvingas till att gå mot noll, kredittiderna tvingas till att gå mot oändligheten och kreditvärdigheten kommer att sänkas. Eller kraven på kreditvärdighet kommer att sänkas. Och där är vi nu, och det är inte mycket att be för. När det gäller olika förlopp i övrigt kan vi väl säga att Libyen verkar vara någonting som är på väg upp på tapeten då, kanske inte minst främst genom Sidney Blumenthal och Hillary Clintons förehavanden där nere.
i samband med hennes e-mailhantering. Och Libyen är inget land som Sverige på något vis saknar en historia med. Och Ericsson som vanligt då har funnits där sedan tidigt 70-tal. Och vi blev mera kända för vår närvaro här hemma i samband med något som heter Telub-affären. Vi skrev en delning till en artikel om det idag. Och man kan väl säga att det är mycket av stora händelser i svensk modern historia som har bäring på så att säga, vad som har hänt i Libyen. Och vi har kopplat ihop det här på ett enkelt och överskådligt sätt med hjälp av att ta en massa citat i princip ur olika KU-förhör och ja, så att säga, vanlig fakta från ja, så att säga, hemsidor för olika produkter, som robotar till exempel då. Men det här är ingenting som man ser sammanställningar på särskilt ofta. Det är inte svårt att göra det här. Det är öppna grejer alltihopa. Och det är bara det ingen kommer sig för att göra det. Och anmärkningsvärt, bland det mer anmärkningsvärda, är till exempel en sån sak som att i Lockerbie-attentatet så omkom den svensk. Och det var inte minst vilken svensk som helst, utan det var någon som var FNs vice generalsekreterare. Bara en sån sak vet inte svensken. Man vet inte fortfarande vad han heter. Han heter Bernt Karlsson. Han kan man säga var ingen stor vän av den djupa starten. Men det gick som det gick för honom. Vilket det tycks ha gått för väldigt många som har försökt motverka den djupa staten. Nu är emellertid informationsklimatet ett annat. Dock har vi som vanligt ingen hjälp av de ägardirektivstyrda maffiamedierna. Vi kallar dem för det numera. Maffiamedier är det begrepp som vi kommer använda fortsättningsvis när det gäller att skriva våra ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedier. Maffiamedier alltså, kom ihåg det nu. Och de hjälper inte oss. De ser till att hålla det här systemet under armarna så gott det nu går. Det går inget vidare, men de gör i alla fall vad de måste, vad de har lön för och ingenting annat. Så vi får dela den här typen av klipp så länge vi nu får göra det. Till saken hör även att internetjättarna nu har en betänkligt stor tumskruv i nacken, eller på att säga, men då heter det garott. Men det har de i alla fall. Och de kommer få skärpa till sig eller finna sig i att det blir statliga åtgärder för deras vidkommande som de inte kan hantera. Då blir de förstatligade helt enkelt. Det har vi sagt också skulle hända, och det kommer att bli så med tiden. Därför att informationsinfrastruktur är en samhällelig angelägenhet. Det är ingenting som ska utsättas för enskilda vinstmaximeringsintressen. Det är helt givet. Det är bara så det ska fungera. Och så kommer det att bli fallet alldeles säkert. Vi hoppas att ni delar det här. Och det är mycket spännande tider framöver. Vi kör vidare. Dela!